Om man är intresserad av naturvetenskap så är science ett måste. Alltså laborera är kul oavsett om man gör en stor som liten labb. Det är, man får ju veta hur allting går till från punkt A till Ö i princip. Man får åka ut på olika studiebesök. Vi har varit på en marinbiologisk anläggning och tittat på marinbiologi. Hur saker är i vattnet och så. Det är att man får se hur saker fungerar, alltså inte bara läsa i boken hela tiden. Det är väldigt mycket praktiskt, det är väldigt mycket utanför skolan. Det som finns i böckerna är säkert jätteviktigt, men det finns så mycket mer. Du har så mycket användning av det du lär dig inom de naturvetenskapliga ämnena. Det innebär att man fördjupar sig i bild, alltså man får göra ungefär som på bildlektionerna, fast mer. Här får de möjlighet att då 80 minuter till i veckan jobba lite friare. Alltså om man får vara kreativ så jag tror att man blir så här lättare fokuserad, för man får ut så mycket saker som man vill liksom ha sagt. Och så kan man släppa det och gå vidare och då blir man mer liksom öppen för nytt. Allt man kan göra på scen, man kan sjunga, spela teater eller visa upp en film. Och det är de tre områdena som innebär i scen. Man får egna idéer och verkställa själv. Så lärarna hjälper oss att utveckla våra idéer och få fram så de blir bättre och så att vi blir bättre. När vi hade, vad heter det, musik så först fick vi vara i grupper, så skulle vi göra som ett nummer ungefär. Vi fick välja en låt och sen så skulle man öva in det. Sen så, när alla hade gjort det så fick vi visa upp det sen på en skola, på en stor scen med publik och grejer. Det var jättekul.